I ett århundrade där franska revolutionen för all framtid har förändrat världen förändras också Sverige. Landets krigiska förflutna ger vika för fredens och folkets århundrade i Sveriges historia. Under 1800-talet så händer det mängder av revolutionerande saker i Sverige. Och om vi tar det här som vi står med nu, tåget som kommer. Tänk att bara ha kunnat tidigare gå eller på sin höjd rent fartmässigt färdas med häst och vagn. Att då få åka tåg, det måste ha varit en revolution. Absolut. Vi står just nu i Malmö. Centralstationen härifrån kunde man ta tåget till slut ända bort upp till Stockholm och Norrland. Och för en skåning var det en enorm revolution. Utlandet kom plötsligt nära. Ja. Och det här... Järnvägen, det är någonting av det som ligger bakom att Sverige blir en industrination och att det här gamla bondalandet förvandlas till ett modernt samhälle. Och det är 1800-talet, det är då det händer. Vi befinner oss i början av 1800-talet. Europa präglas av krig. Kejsar Napoleon behärskar hela kontinenten och det enda land som står emot är Storbritannien som håller ställningarna tack vare sin dominans på haven. Sverige har just förlorat sin östra riksdel Finland i krig mot Ryssland. Sveriges kung Gustav den IV Adolf görs till syndabock. Han blir avsatt och lämnar Sverige. Han efterträds av sin farbror Karl den XIII. Han är gammal, har inga barn och är efter ett slaganfall tämligen oduglig som regent. Så någon måste ersätta honom. Men vem? Sommaren 1810 samlas Sveriges riksdag i Örebro för att utse en ny kronprins. Man har ett antal danska prinsar att välja mellan, men så dyker en helt oväntad kandidat upp. På eget initiativ har greven och militären Carl Otto Mörner tagit sig till Paris och frågat en av Napoleons generaler om han skulle ha lust att bli svensk kronprins. Carl Otto Mörner, egenmäktigt förfarande kanske. Ja, det gick faktiskt så långt att han var på vippen och hamnade i fängelse för sitt tilltag, den så kallade Mörnerska kuppen. Men då var det några som började tycka att det kanske vore bra att ha en krigare på tronen, därför att vi skulle på så sätt kunna ta tillbaka Finland som vi hade förlorat till Ryssland bara ett år tidigare. Och helt plötsligt så hade hans version av tronföljare fått backning, rent officiellt. Som ny svensk kronprins presenteras den franske generalen Jean-Baptiste Bernadotte. Och varför väljer man då honom? Hans meriter som duglig och erfaren general och hans kontakter med Frankrike väger tungt. Men i det bankrutta Sverige så hoppas man på en sak till. På något sätt så hade det Bernadotteska sändebudet lyckats sprida ut ett rykte att med Jean-Baptiste Bernadotte så skulle det följa enorma summor med pengar. Hur det var med den saken visste inga egentligen, men det ena gav det andra. Och helt plötsligt så hade vi alltså en blivande kronprins. Och för familjen Bernadotte så var det bara packa väskorna och bege sig norrut. Det var här i Helsingborg som den nyvalde kronprinsen stiger i land år 1810. Kvällen innan i Helsingör, där borta på andra sidan sundet, då hade han gått över från katolicism till protestantism. Det var ett villkor för att han skulle få det här nya fina jobbet i Sverige. Då steg han i land på något som heter Kungstrappan och den är borta sedan länge, men minnet av händelsen vårdas fortfarande ömt här i Helsingborg. Men hur skulle Sverige klara av det här och det svenska kungliga hovet?
Hit kommer alltså en fransman som har stigit i graderna från vanlig enkel soldat upp till general och marschalk uteslutande på grund av franska revolutionen där man giljotinerar kung och drottning. Hur ska han ta sig emot här? Han som under största delen av sitt aktiva liv har varit övertygad republikan. Ingen som ser kronprinsen kan ana att han ej är av förstlig börd. Så skriver drottning Hedvig Elisabeth Charlotta i sin dagbok om sitt första möte med Jean-Baptiste Bernadotte. Hennes make, kung Karl XIII, är också tilltalad av den ståtlige mannen med de svarta lockarna och den brinnande blicken. Själv är han ju gammal och trött efter ett tämligen utsvävande liv och han har inget emot att lämna över regerandet så snart som möjligt. Men först är det en formalitet som måste klaras av. Nu är det ju bara så att den svenska tronen ska ju gå i arv. Hur löser man det då? Jo, väldigt snabbt så fick Karl XIII bli styrpappa. Han adopterade helt enkelt Jean-Baptiste Bernadotte. Och ska man ha en kronprins med det namnet i Sverige? Inte så bra. Man döper alltså om Jean-Baptiste till Karl Johan och så har man löst det. Då tänkte man, nu har vi en militär, en erfaren sådan som kan ta tillbaka Finland som vi hade förlorat i Ryssland bara något år tidigare. Allt kommer att lösa sig. Men Karl Johan är inte alls intresserad av Finland på den sidan Sverige. Nej, han vill över till andra sidan och ett land som ligger där. Har ni någonsin funderat på var paradgatan Karl Johan har fått sitt namn ifrån? Nu vet ni. Norge, som har Atlanten som naturlig gräns, är betydligt mer lättförsvarat än Finland. Det anser Karl Johan, som inte heller har några emotionella band till Finland. Han bryr sig inte dugg om att Finland har varit en del av Sverige ända sedan medeltiden. Att ta Norge är ett bättre alternativ. Och eftersom Norge tillhör Danmark så blir det till att förklara Danmark krig. Det blir ett kort krig och i freden i Kiel år 1814 så tvingas Danmark avstå Norge till Sverige. Men norrmännen går inte med på att överlämnas som någon sorts present. Vid ett möte på gården Eidsvoll den 17 maj 1814 säger de ett rungande nej till Sverige. Norge förklarar sig självständigt och väljer en egen kung, en dansk prins vid namn Christian Fredrik. Konsekvensen kan bara bli en. Norrmännen är chanslösa mot den svenska övermakten. Landet tvingas in i en union med Sverige. Visserligen får norrmännen behålla sin grundlag och sitt storting och självstyrelse, men de underordnas den svenska kungamakten. Länderna behåller sina respektive flaggor, men för att markera unionen placerar man ett färgglatt märke i ena hörnet. Ett märke som man i folkmun snart börjar kalla sillsalladen. Så slutar Sveriges hittills allra sista krig. Därefter har vi haft snart 200 år av kontinuerlig fred. Med freden ökar Sveriges befolkning. Tron på framtiden föder ny teknik och nya uppfinningar. Jag får ofta frågan vilken svensk härskare som är mest värd att beundra, vem som var bäst. Och nu är det så att jag är professor i historia. Jag har historia som yrke, jag kan mitt jobb och jag vet att det nästan aldrig är enskilda individer som gör skillnad. Det handlar om samarbete, om nätverk, teamwork, lagarbete. Och dessutom, när vi väl hittar enskilda individer som har gjort en skillnad, då är det nästan alltid otrevliga typer. Sådana som Adolf Hitler, Josef Stalin eller Birger Jarl och Gustav Vasa. Men det finns undantag. En man som definitivt är värd att beundra.
är Jean-Baptiste Bernadotte, eller Karl den 14:e Johan som vi kallar på svenska. Mannen som var anfader till vårt nuvarande kungahus. Lärde sig aldrig svenska, blev med åldern tämligen konservativ och ville bestämma. Men trots att han var yrkesmilitär i grunden inledde han den process som har gett Sverige ett svårslaget världsrekord i fred. Väl medveten om vad krig orsakar så för Bernadotte en utrikespolitik som är kylig och realistisk. Och istället för att kriga så satsar han allt på att förbättra Sveriges ekonomi och näringsliv. Sverige går därmed in i en ny tid och befolkningen växer. Freden är en av de omständigheter som gör att den svenska befolkningen kan växa så kraftigt på 1800-talet. Mellan 1800 och 1870 ökar Sveriges folkmängd med hela 77% till 4,2 miljoner människor. Biskopen och skalden Esaias Tegnér lär ha sagt att det är just freden, vaccinet och potäterna som gör den här befolkningsexplosionen möjlig. Potäterna, ja det är ju potatis. Det har man odlat som en exotisk, lite kuriös trädgårdsväxt ända sedan 1600-talet. Men nu växer den i betydelse och blir sakta men säkert en svensk basföda. Och så var det där med vaccinet. I mitten på 1700-talet så försökte man hitta någon form av botemedel och någon form av preventiv verksamhet mot smittkoppor. Man försökte hitta det vi idag kallar vaccin. Men det visste man ju inte det som ord och visste inte vad det var heller. Så man kallade det för inokulering. Det byggde på att man tog vätska från smittade människor, deras smittkoppor, och så petade man in det under huden på små barn. Det här gjorde att de fick väldiga biverkningar, blev ohyggligt sjuka, men faktiskt blev immuna mot smittkoppor. Så funderade man då på hur ska vi kunna göra detta på ett smidigare sätt. Då upptäckte man att kvinnor som mjölkade kor, de tycktes inte drabbas av smittkoppor. Vad kunde detta bero på? Till slut hittade man lösningen. Det finns någonting hos kor som heter kokoppor. Och även om inte människan är värd så kunde vi alltså framställa ur vätskan från kor ett vaccin som hjälpte också mot smittkoppor. Ko på latin, det heter vacca, därav vaccination. Smittkopporna hade varit en plåga i generationer. Så när vaccinet kom så var efterfrågan mycket stor. Men vilka skulle då sköta själva vaccineringen? För det fanns ju inte så många läkare i landet. Lösningen blev ett kungligt direktiv som sa att alla som sökte tjänst inom kyrkan som klockare eller organist också måste kunna vaccinera. Så det blev till klockaren som man gick för att rispas i skinnet och vaccineras med vätska från kokoppor. Och behandlingen fungerade uppenbarligen, för numera räknas smittkopporna som utrotade. Det här, det är ytterligare en av 1800-talets stora faktorer bakom folkökningen. Järnplogen. Ja, just det här, det är en modernare variant, men det är en sån här plog helt i järn som gör att man under 1800-talet lär sig att plöja på ett helt annat sätt än innan. Framförallt den här vändskivan. Den minskar motståndet mot marken och gör att man kan plöja rakare, djupare fåror än någonsin tidigare. Dessutom så behöver man använda betydligt färre dragdjur. Som de här, Mistral och Valle. De behöver man inte ha lika många av. Och det innebär att det blir billigare och man kan producera mer livsmedel. Potatis till exempel, den nya innegrödan. Så den här järnplogen, den slår ut alla tidigare plöjningsredskap. –
Andra förändringar är att man går ifrån det tidigare tegskiftet där bönderna delat in den odlade jorden i smala remsor utspridda på olika åkrar. Nu övergår man istället till så kallat laga skifte. Det innebar att bönderna istället fick stora områden sammanhållen mark. Man var då tvungen att flytta ifrån en tidigare bygata ut till sin egen mark. En förändring som gav nya möjligheter och formade ett nytt svenskt landskap. Till slut ser det ut så här. Där borta ligger en gård och nästa gård betydligt längre bort. Och stora vida åkrar runt omkring gårdarna. Där bönderna kan odla vad de vill. Experimentera med nya grödor och nya idéer utan att någon annan lägger sig i. De kan mycket väl börja tänka på djur och boskap mer än på spannmål. De kan börja odla foderväxter och då ökar produktionen av mjölk, kött och smör. Allt sammantaget ökar livsmedelsproduktionen något oerhört. Men förändringarna, de har också en baksida. Alla de här förändringarna leder till att de som inte har någon egen jord får det mycket sämre. Till exempel alla de här sönerna och döttrarna på bondgårdarna. Tidigare så har de tillfälligt gått ut och tjänat som drängar och pigor innan de har kunnat ta över en gård. Men nu är det ofta slut med det. Nu ökar klasskillnaderna på landsbygden. Nu får vi en situation där bönderna, hemmansägarna, blir en överklass medan drängarna och pigorna rumsligt skiljs ut ifrån dem och skyfflas undan till drängstuga och pigkammare. Och för de som lever som lönearbetare på landsbygden hela sitt liv slutade ofta med fattigstugan på ålderdomens höst. Astrid Lindgrens bild av fattigstugan i Emil i Lönneberga ligger förmodligen mycket nära verkligheten. Det var ingen angenäm tillvaro som erbjöd Sveriges gamla och fattiga. En annan möjlighet för landsbygdens fattiga, det är naturligtvis att söka sig till staden för att finna sin utkomst där. Men det dröjer ända till slutet av 1800-talet innan det finns ett industrisamhälle med fabriker i städerna där man kan få jobb. Maskinernas tid är ännu inte här. Faktum är att ett av de största, tyngsta och mest prestigekrävande, prestigetyngda arbetena i hela Sveriges historia, det utförs nu innan maskinerna kommer, under Karl Johans tid. Och då använder man bara muskelkraft. På andra sidan den här bron, Vättern. På den här sidan, absolut ingenting. Fram till den 24 maj 1810. För precis här tog man de allra första spadtagen på Göta kanal. Idén om en kanal tvärs över Sverige hade funnits länge. Men det var den här mannen som gjorde verklighet av idén. Han hade support från kronprins Karl Johan själv och år 1810 satte man igång. 58 000 man, till största delen indelta soldater. De grävde den här kanalen för hand med stålskodda spadar. De höll på från 1810 fram till år 1832. I 22 år, 58 000 personer. De grävde och de grävde. Och det här var ju då naturligtvis Sveriges i särklass största byggprojekt på den tiden. Baltzar von Platen fick aldrig uppleva kröningen av sitt livsverk. När kanalen invigdes år 1832 med pompa och ståt i närvaro av kung Karl XIV Johan med familj så var Baltzar von Platen avliden sedan knappt 3 år tillbaka. Med Göta kanal fick Sverige en egen tullfri sjötransportled från kust till kust, kortast tänkbara väg rakt genom landet. Och i anslutning till kanalbygget så uppfördes även Karlsborgs fästning. Detta för att stärka landets inre försvar. Fästningen skulle vara tillflyktsort för myndigheter och kungafamilj i händelse av krig. Nu när man åker på Göta kanal så kan man ju förundras över hur krokigt det är. Varför i hela friden grävde man inte rakt?
Svaret på den frågan är att man hade ju inte exproprieringsrätten till mark på den här tiden på början på 1800-talet. Så var då någon bonde som tänkte, nej, jag vill inte ha Göta kanal på min mark. Ja, det var man helt enkelt tvungen att gräva runt de ägorna. Därför är Göta kanal krokig. Som turist så uppskattar man det här ohyggligt idag. Men det fördyrade ju kanalbygget. Göta kanal användes flitigt för varutransporter ända in på 1930-talet, då bussar och lastbilar till slut visade sig vara mycket mer effektiva. Nu har det här fått en annan funktion. Nu är det här väldigt mycket en gigantisk turistattraktion. Och det man hittar på borden här, det är inte Dagens Nyheter. Det är Der Spiegel. Det är tyskar och det är engelsmän och det är folk från hela världen som använder sig av den här attraktionen. Så man skulle kunna jämföra med en annan attraktion och säga, undrar om inte Göta kanal är faktiskt den kinesiska muren i Sverige. Jag tror det. Ångmaskinen var nyckeln till framgång för Göta kanal. Och ångmaskinen skapade fler 1800-tals succéer. Det här, det är framtiden. En maskin utan hästar som ilar fram snabb som vinden över skenor av stål. Ångmaskinen den uppfanns som princip redan under antiken, men det var på 1700-talet, framförallt tack vare James Watts uppfinningar som den blev användbar på riktigt. Och på 1800-talet då kunde man hitta den överallt, inte minst på fartyg och som här på ett lok. Men det var bara början. Inom jordbruket fick den en enormt stor användning. Man kunde ha den i ångtröskverk, i ångkvarnar och i ångsågar. För att inte tala om i fabrikerna. Där den sätter fart på maskiner och får mekaniseringen att ta fart på allvar. En man som får mycket stort inflytande över hela det moderna svenska kulturlandskapet vid den här tiden. Han heter Nils Eriksson och han lägger ut sådana här stambanor över hela landet. Bestämmer dem själv, håller tidtabellerna, klarar av det. Och med Nils Eriksson som motor så får vi en mängd nya samhällen, stationssamhällen. Orter som ingen har talat om innan. Krylbo, Katrineholm, Alvesta, Nässjö, Hallsberg med flera, Eslöv också. Platser som nu blir till och hamnar på kartan. Och inte nog med det. 1879 blev Sverige första land i världen som, tack vare tåget, på en gemensam klocktid. Så att klockan ser likadant ut och lika mycket i alla de här stationssamhällena. Fältherren från Frankrike har lyckats skapa fred i sitt nyvunna kungarike. Men fattigdom och svält hotar fortfarande, liksom samtidens rörelse mot mer makt åt folket. Vi befinner oss i den första hälften av 1800-talet. Sverige har fred och befolkningen växer och utbildas när folkskolan blir obligatorisk. Kung över unionen Sverige och Norge är Karl den 14:e Johan. Han är en samvetsgrann arbetsmyra som verkligen jobbar som kung och tar ämbetet på allvar. Hans arbete bidrar till att Sverige utvecklas och att industrin och befolkningen växer. Men svält och sjukdomar och fattigdom lurar ständigt runt hörnet. Uppe på slottet så hade kungen en förbläs för att ligga kvar i sängen. Inte att dra sig och vara sömnig. Nej, han skötte hela verksamheten därifrån. Den stora anledningen till att kungen låg kvar i sängen var alltså inte att han var trött, utan att han frös. Han tyckte det var så förtvivlat kallt när han kom hit till Sverige. Och här ute på Rosendal så var han ju då tvungen att ge sig upp ur sängen och vara här inne i sitt arbetsrum. Och här skulle det vara speciella omständigheter som gällde. För det första, det skulle ligga mot söder så solen skulle kunna värma upp det här. Och här vid kungens arbetsbord, och det här är kungens exakta personliga saker, portfölj och alltihopa, så fanns det en sak som var lite viktigare än de andra sakerna. Och det är den här
Det är termometern. Det skulle vara minst 24 grader i det rum som kungen var och satt och arbetade i. Han hatade verkligen kyla. Och hans hustru ändå mer. Hon hatade så mycket så hon ville inte ens vara i Sverige. Men kungen, han var tvungen och då skulle det vara varmt. Det faktum att kungen regerade det här landet från sängkammaren i allmänhet och sängen i synnerhet, det sågs ju inte med speciellt blida ögon. Man kallade det alltså för sängkammarregemente och en hel del andra öknamn också. Men det var inte bara det att kungen var sängsittande regent som gjorde att oppositionen mot honom ökade. Nej, det som verkligen ledde till opposition mot Karl Johan, det var sättet på vilket han tolkade 1809 års regeringsform. Enligt den ska makten delas lika mellan kungen och riksdagen. Men det står också ordagrant att konungen äger att alena styra riket. Och när Karl Johan hade fått den meningen översatt för sig till franska, då verkade det som om man hade glömt andemeningen i resten av regeringsformen. Karl XIV Johans erfarenheter av det oroliga Frankrike hade gjort honom mycket misstänksam mot allt som luktade sammansvärjning och omstörtande verksamhet. Opposition, det är konspiration, lär han ha sagt. Och redan som kronprins så gav han sig på att inskränka tryckfriheten. Alla tidningar som skrev olämpliga saker om kungamakten skulle dras in. Men det fanns åtminstone en person som framgångsrikt trotsade kungen. På ett smart sätt. Om man tittar i kvällstidningen Aftonbladet så kanske man inte det första man gör funderar på vad den med Sveriges historia att göra. Men se, det har den. Här uppe finns en liten bild på grundaren. Som här står staty, halvt dold bakom en stor kastanj på Mynttorget, mitt i trafikbruset och turiststråken. Lars Johan Hierta grundade Aftonbladet år 1830. Tidningen var från första början mycket kritisk emot kungahuset. Och när kungen fick reda på det, ja då strök han in hela upplagan. Han beslagtog hela tidningen helt enkelt. Lars Johan Hierta är inte en man som gav upp, utan han startade en ny tidning. Och den här gången så hette den Aftonbladet 2 eller Aftonbladet 3, för det höll på ett tag. Och varje gång så ändrade han ansvarig utgivare. Ungefär idag som när rufflare använder målvakter som tar så att säga den rättsliga smällen för ett brott som har begåtts. Och när Lars Johan Hierta var uppe i över 20 nya tidningar och den här pingpongmatchen hade varit igång ett tag mellan kungen, Lars Johan Hierta, kungen, Lars Johan Hierta, då gav kungen upp. Tidningen fick komma ut så kritisk som den faktiskt var. Men jag har en liten fråga till Dick här. Vad var det då de var så kritiska emot? Hierta och många av de andra kritikerna, de är liberaler. Liberalismen, det är den stora oppositionella ismen under 1800-talets första hälft. Ordet kommer av latinets liber som betyder fri. Och liberalerna, de vill ha frihet från kungligt förtryck. De finns över hela Västeuropa, även i Sverige. Och de stöds av industriägare, brukspatroner, köpmän, kort sagt borgerskapet, medelklassen. De personer som inte har någonting att säga till om trots att de är rika. Nya maskiner, uppfinningar, utveckling och välstånd för nya grupper är en del av 1800-talet. Men för det stora flertalet är tillvaron fortfarande enkel, fattig och sårbar. År 1867 så tar Sverige ett stort steg mot demokrati, för då öppnar tvåkammarriksdagen sina portar. Men 1867 kännetecknas också av att det är ett fruktansvärt missväxtår. Folk börjar att svälta. Och de svälter så att vi får ta emot en slags u-hjälp från andra länder för att vi inte ska svälta ihjäl helt enkelt. Så folk ville fly från svält och elände. Vi fick utvandrarna. Hur många blev det? Var femte svensk blev utvandrare.
Under åren 1846 till 1930 så utvandrar 1,3 miljoner svenskar, vilket motsvarar ungefär 20% av landets befolkning. Skälen till att var femte svensk lämnade landet kunde vara politiska och religiösa, men i de allra flesta fall ekonomiska. Många utvandrade till grannländer som Tyskland och Danmark, och de som hade råd med den dyra båtbiljetten prövade lyckan i Amerika. Här i emigranternas hus i Stora Tullhuset i Göteborg så finns det en utställning om en del av de som utvandrade från Sverige. Man blir lite tagen när man ser den här utställningen, därför att man förstår vilket enormt mod det måste ha krävts av de här människorna. De packade ner sitt liv i en Amerikakoffert. Och så här kanske det såg ut när de skulle passera nålsögat vid framkomsten. Det här är köande av immigranter på Ellis Island i New York. När man har passerat det, det är då det nya livet startar. Och det var väl det hon längtade efter, Mina Andersson. Mina Andersson är född och uppväxt i Bäckefors i Dalsland. Ett av de landskap som bidrog med flest Amerikaresenärer. Via en släkting i Amerika får hon oväntat chansen att lämna det hopplösa livet som bondpiga. Mina Andersson är speciell på så vis att hon var en skrivande kvinna. Hon har dokumenterat sitt liv i en självbiografi där hon bland annat berättar om emigrationens vedermödor. Hon tycks ha haft en viss betydelse för Vilhelm Moberg när han skapade sin odödliga Kristina från Duvemåla. Ja, det är inte bara det att hon skriver brev hem, det gör ju de flesta, men hon skriver en hel liten självbiografi. Ja. Livets skola ska den heta, och den skickade hon sen till Vilhelm Moberg, som alltså använde det här som en av källorna till sitt utvandrarepos. Så det har alltså legat här, han har jobbat med. Gärna till och med kladdat lite i hennes manuskript där. Här har då Mina Andersson skrivit att hon och hennes barn, vi voro törstiga så vi stannade och åt hallon och kände oss bättre till mods. Och då har Vilhelm Moberg kladdat här. Ja. Kristina och barnen äter hallon. Han har alltså skapat Kristina från Duvemåla av Mina Anderssons anteckningar. Det är nästan som man får gåshud när man tittar på de här bladen. Folket reser sig i Sveriges första stora strejk. Orättvisor, brännvin och fattigdom präglar tillvaron för många, och för första gången finns vår historia på film. Är du beredd? Jag är beredd. Ja. Nu. På tre. Så vi... Ett, två. Nu kommer det. Ta bort sågen och akta oss. Akta, Rick. Woo! Wow! Timber! Det förra trädet, det var för tungt för Dick och mig. Det fick vi hjälp med. Men det här... Det gjorde vi helt själva. Nej, det gjorde vi inte riktigt. Ja, lite fusk. Alltså, vi hade ju inte orkat detta i 12 timmar. Nej. På 1800-talet hade vi gjort det. Du, vi hade ju inte varit några guldgossar inom svensk industri i träsektorn. När blev den här träindustrin stor i Sverige? Ja. När man började använda ångkraften till sågverk och få ångsågar, då blev det här en guldgruva. Mellan 1850 och 1870 så femdubblades den svenska exporten av trävaror till utlandet. Och lilla Sundsvall förvandlades från att det varit en förvuxen fiskeby till att bli en affärsmetropol. Här gjorde ett fåtal människor enorma förmögenheter, medan flertalet vanliga sågverksarbetare och deras familjer levde på svältgränsen. En av dem som gjorde sig en enorm förmögenhet på det moderna skogsbruket var sågverksmagnaten Fredrik Bünzow. Hans magnifika skrytbyggen finns kvar än idag. Märlå slott är ett av exemplen. Det stod klart 1885, inte långt från Bünzows första sågverk Skönvik.
Att han svärmar för medeltiden, det syns tydligt i tinnar och torn och en magnifik riddarsal. Här finns hela 18 rum där varje rum fick elektrisk belysning. En ofattbar lyx på den här tiden. 1888 stod också en majestätisk byggnad klar på Strandvägen i Stockholm. Det Bynsovska huset. Fasaden sträcker sig över hela kvarteret. Men som man säger, alla sagor har ett slut. Plötsligt drabbas träindustrin av lågkonjunktur. Exporten sjunker dramatiskt och sågverksägarna blir allt mer desperata. Träpatronerna lyckas få arbetarna att gå med på en lönesänkning på inte mindre än mellan 15% och 20%. Utanpå det så godkänner riksdagen ett lån till den här viktiga exportindustrin på inte mindre än 3 miljoner kronor. Ohyggligt mycket pengar på den tiden. Sågverksbranschen räddas av ett statligt lån och sågverksägarna firar ordentligt. Men arbetarna som drabbas minst lika hårt av krisen ser inte på firandet med särskilt blida ögon. De förväntar sig bättre villkor och när de inte får det är tålamodet slut. Måndagen den 26 maj år 1879 stoppas den första sågen och nu dröjer det inte länge förrän strejken är ett faktum. Strejken är en hittills ovanlig och extrem åtgärd på den svenska arbetsmarknaden och träpatronerna blir mycket oroliga när det här sker. Medan de vädjar till myndigheten om hjälp beger sig arbetarna hit och står läger. Och det här, det är Skarpskytteföreningens gamla övningsfält utanför Sundsvall. Idag ligger den precis vid E4:an och en del av oljehamnen vid staden. Medan de sitter här och bygger upp ett läger så reagerar myndigheterna anmärkningsvärt fort. Och den 27 maj anländer landshövding Curry Treffenberg med väpnad trupp. Efter att han har överlagt med sågverksägarna in i staden tar han sig hit ut till lägret för att tala förstånd med arbetarna. Landshövding Treffenberg försöker vädja till arbetarna. De måste förstå att sågverksägarna befinner sig i en svår situation med sjunkande virkespriser och att de till och med har blivit tvungna att låna av staten. Han fortsätter att förmana dem. Strejker har aldrig lett någon vart och det blir bara elände. Och han avslutar med att inbjuda till förhandlingar på rådhuset. Men som slutkläm lägger han till: betänk att lagens arm är starkare än era egna. Konflikten trappas upp. Snart befinner sig uppemot 6 000 strejkande arbetare här på Skarpskyttefältet. Och förhandlingarna med Treffenberg leder ingen vart. Under tiden har cirka 700 soldater kallats in från olika håll och utanför Sundsvall patrullerar 6 kanonbåtar. Det är dags för landshövdingen att byta taktik. Nu får militären order att rycka fram med språng mot de strejkande som trängs ihop ute på Skarpskyttefältet. Treffenberg håller ett nytt tal och nu låter det annorlunda. Han proklamerar lagen om lösdriveri. En lag som tydligt skärper villkoren för de strejkande. Arbetarna har inte en chans eftersom de enligt lagen om lösdriveri inte får lov att vara utan så kallat lagaförsvar. Det vill säga sakna arbetsgivare och sakna bostad. Och de flesta arbetare bor i kaserner som ägs av sågverkens ägare. Och därför är det en smal sak för sågverksägarna att se till att de som envisas med att strejka illa kvickt blir bostadslösa. Strejken måste avbrytas och jakten på anstiftare vidtar. Somliga förhörs och får sitta häktade, men inga långa fängelsestraff utdöms. Men de strejkande arbetarna måste tigga och be för att få tillbaka sina jobb. Och några lönelyft blir det inte. Så slutar Sveriges första stora strejk. Men det skulle inte bli den sista. Tvärtom. Folket engagerar sig allt mer. Nu startar den första stora folkrörelsen mot ett av tidens största hälsoproblem. –
Jag blickar ut över denna storligen syndiga församling. Då känner jag brännvinsångorna slå mot mig. Jag känner hur supandet skär som en kniv. Jag känner hur Satan och alla hans småjävlar griper efter de försupnas själar för att föra dem rakt ner till helvetet, där att pina dem i evighetens evighet. För att bliva kvitt detta eviga straff är det bara nykterhet som gäller. Så här kunde det kanske ha låtit när prästen Peter Wieselgren satte igång och började predika mot brännvinet. Ja, inte just i den här lokalen, för den här kyrkan den byggdes några decennier senare. Men här i Västerstads församling började det. Vår första folkrörelse, nykterhetsrörelsen. Men det fanns andra metoder att komma till rätta med drickandet. Ett av dem kan vi se här. Det här är resultatet av vad några bergsmän uppe i Falun åstadkom. Istället för att folk brände hemma alldeles själva så ville man organisera själva försäljningen av brännvinet. Och det här gjordes helt utan vinstintressen. Där man köpte sitt brännvin, där skulle det vara bra varor, det skulle vara till ett rimligt pris, det skulle vara helt och rent. Därför att drickandet i Sverige i början på 1800-talet och i mitten, det höll på att gå helt bort i tok, både nationalekonomiskt och folkhälsomässigt. Mycket har blivit bättre för Sveriges växande befolkning som fått potatis, vaccin och utbildning och allt större inflytande samtidigt som monarkin fått allt mindre makt. Karl den 14 Johan har efterträtts av sin son Oscar. Två av hans söner blir kungar, först Karl den 15 och när han dör år 1872, ja då blir brodern Oscar den andre kung av Sverige. Här ute på Djurgården vid Biologiska museet så är det mycket flanörer nu. Det är en del skolklasser och lite dagisbarn. Men för sist där 113 år sedan, då var det lite annat här ute. Ja, 1897, då var det här, just där vi sitter nu mitt emot museet, så var det här scen för Stockholmsutställningen. Och det är en manifestation av det nyligen industrialiserade Sverige. Här möts ny teknik, modernast möjliga, med märkliga, säregna, patriotiska och nostalgiska tillbakablickar. Biologiska museets arkitektur är ett typiskt exempel på det. Ja. Man skulle kunna säga att den här utställningen, det var en kulmen på det svenska 1800-talet. När Stockholmsutställningen invigs år 1897 så sker det med kunglig glans och närvaro. Oscar den andre, som är den sista kung i Sverige som låter sig krönas med krona och allt, fångas i ett historiskt ögonblick av filmkameran. –1800-talet blir inte krigens århundrade. Det blir fredens och folkets århundrade. Det kungliga enväldet avskaffas, ståndsriksdagen avskaffas och det svenska folket växer i storlek som aldrig förr. Men det är fortfarande ett fattigt folk. Och återigen blir kontrasterna mellan seklerna mycket skarpa. För om 1800-talet är fattigdomens och folkets tid så blir 1900-talet välfärdens tid. Svenska folket har fått det bättre. Men majoriteten slavar fortfarande i ett jordbruk som inte förändrats mycket under 1000 år. Och städernas talrika underklass hankar sig fram i smuts, sjukdom och fylla. Men nu ska allt förändras.